vara närvarande. Åh, oh, chefen! Oh, ja, chefen! Ja, chefen! Vem är det där? Vad gör hon här? Ingen aning! Vad heter du? Äter GB-glass såklart. Det är ju funder himlen till och med i undre världen. Nu kom hon in. Hon kom rätt lösenord. Vad är det för lösenord idag då? Jag fritt, GB! Hej!